Hej vänner! Bär med ett nytt klipp. Jag har inte riktigt hunnit filma så mycket på sistone, så idag lägger vi upp lite material från slutet på oktober istället. Det är Lina med hennes jaktkocker Fly, som vid tillfället här ungefär 6 månader gammal. Jobbar lite allmän grundträning och lite grunder i apportering. Så häng kvar efter introt. Ser vi till grundträning av våra hundar så börjar vi i regel alltid i koppel. Precis som Lina gör i det här träningspasset. Går ett par varv och några steg med Fly i koppel. Slagt, fint koppel så att hon ska känna det. Tränar lite stanna kvar i koppel för att alldeles strax ta av det och köra med henne lös istället. Tanken är att hunden under grundträning, ja egentligen all träning, inte ska känna någon skillnad på om den har koppel eller inte. Så vi försöker arbeta på samma sätt utan som med. Så när vi har koppel på går vi med det så slagt det bara går. Och använder det som en säkerhetslina när vi behöver agera i det. Men att det inte ska användas för att styra hunden. Utan det gör vi helt och hållet med vår relation och vår mentala kommunikation. Precis som nu utan koppel. Ser vi den här situationen så faller Fly lite för störningen när Lina ska gå runt henne och missförstå henne lite och är på väg upp. Varpå Lina får göra en liten tillsägelse och styra henne på plats igen. Aldrig gå tillbaka hela vägen till hunden. Det är hunden som vill möta oss, då ska vi inte låta den lyckas i det. Utan vi måste få tag på den mentalt på avstånd, få ner den igen och berömma den för att den då lyssnar på oss och agerar så som vi vill. När vi sedan lyckats och förväntan till att komma till oss inte finns kvar kan vi lätt hämta hunden och glatt gå iväg med den med en viftande svans som vi ser här. Nästa klipp kommer vi titta på lite apportering. Lina har kommit en ganska bra bit i grunderna. Så nu kombinerar hon det även med en liten stanna kvar övning där hon går ut och lägger damm in medan Fly snällt får titta på och vänta på kommando blir skickad. Fokuset ligger framförallt här på att hur vi hanterar dammin, hur hon plockar upp dammin, håller fast dammin och börjar liksom förbereda för lite avlämningsträning. Det vi vill här är att hon ska ha full fokus på Lina, komma rakt in med dammin, titta på henne, inte släppa den direkt utan Lina ska kunna ta den från henne och utan att hon stirrar och studsar efter att ha tagit den. Nu ett litet kast med liten stadga. Lina håller handen försiktigt på henne för att kunna hålla kvar henne ifall att hon går för tidigt. Hon är så pass säker och tycker det är så pass kul så vi vågar göra det redan nu. Och sen återigen upp i ansiktet innan vi tar den. En gång till med lite mer hets på vägen tillbaka nu för att öka farten lite mer in. Ni ser ut att det redan börjat öka lite de här gångerna. Och lite snabbare in i alla fall. Och så rakt upp i ansiktet. Rakt in till Lina, rakt upp i ansiktet och hålla kvar. Enkelt, okomplicerat och redo för nästa steg. Tack för att ni har tittat på vårt lilla klipp. Gilla det gärna och prenumerera gärna på vår kanal så blir vi ännu mer taggade till att göra fler klipp.